Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Gräsdalens däckservice. Andreas Belander, Karlstad bollklubb, är nyför i år. Nu är det snart dags. Ja, nu är det snart dags. Det börjar kännas. Det börjar närma sig premiär nu. Så att det, ja, det ska bli kul som fan. Anslut här under vintern då. Vad kommer från Frej i Superettan? Hur har det känts den första tiden? Jäkligt bra måste jag säga. Det är mycket spännande matcher som vi har spelat nu på första gången med Svenska Cupen och sådär. Så att jag tycker vi börjar få ihop det riktigt bra. Så det, ja, det blir spännande det här. Du har ju lite att jämföra med när du kommer från Superettan, kanske inte den största klubben, men om du jämför? Ja, det är klart det är svårt att jämföra en professionell klubb med en division 1-klubb, men det, Karlstad BK känns ändå som en klubb med stora alltså, förväntningar på sig och som vill framåt, så att, jag tror att det kan bli riktigt bra det här. Fick du känna på topplag i Svenska Cupen här då, ett par matcher, sammanfatta dem? Jag tycker att vi gör tre riktigt, riktigt bra matcher, framförallt mot Östersund, den som vi vinner. Det är klart att vi tycker att den gick bra, men även mot Halmstad så tycker jag att vi är mer riktigt bra och kan lika gärna vinna den, och då hade vi gått vidare där, så att det hade varit spännande, men nu får vi koncentrera oss på de här två matcherna som är kvar nu innan seriepremiären mot Vasalund, så att det kan vara bra det med. Men det gjorde ju vintern, om man säger så, lite kortare för när ni hade lite att se fram emot. Absolut, så är det. Den svenska försäsongen den är lite för lång egentligen. Så att, kan man bryta av den med lite spännande tävlingsmatcher så är det bara bra. Division 1 norra, har du vet du någonting om serien? Aldrig spelat i serien förut, men jag vet att det är många bra lag. Och jag tror att just i år så kommer det nog vara en väldigt öppen serie. Det känns väl inte som att det finns några storfavoriter så här på förhand. Det skulle vara Karlstad United då. Men det finns många bra lag. Sollentuna kommer nog vara bra. Umeå. Ja, United som jag sa. Sandviken. Ja, det finns många bra lag. Karlstad BK ska väl också kunna göra ett avtryck. Det är ju odds på lagen. Och det, som du sa här så finns det ett lag som är favoriter. Och naturligtvis ni är någonstans lite längre ner. Vad säger du om era chanser här då? Till en högre placering? Nej men alltså, vi går väl in med den målsättningen att vi ska vinna så många matcher som vi bara kan. Så får vi se hur det ser ut sen i slutet på säsongen. Men det är klart att det vore kul att vara med där uppe och fightas. Och så är det som vanligt i många bollsporter idag att det är stor omsättning i truppen. Hur långt tycker du att ni har kommit med det här bygget? Vi har saker att jobba på fortfarande, det har vi absolut. Det är lite roligare om man har saker att jobba på än om det vore perfekt. Liksom. Så att, vi kommer bara bli bättre och bättre ju fler matcher vi får spela tillsammans. Så att, nej, det här kommer bli bra. Premiär 6 april här emot Vasalund. Och, det är ju Stockholmslag och du kommer ju från Frej i Täby. Där vet du någonting om Vasalund? Vad vet jag om Vasalund? Det är inte jättemycket mer än att jag tror att det har varit rätt mycket rotation utav spelare där också. Men Vasalund är ett sånt där lag som alltid får ihop det till slut. Så att de kommer säkert vara bra. Det kommer säkert bli en svår nöt för oss att knäppa. Men å andra sidan så är vi jäkligt bra också. Så att de kommer få det tufft när de kommer hit. Minst topp 3 på KBK? Det vore ju trevligt. Vi får se hur det blir. Jag har förstått att du är en mittfältspelare som suger in mycket bollar och kommer få en viktig roll här. Berätta om dig själv som spelare. Jag gillar bollen mycket. Jag tycker att jag är en spelare som blir bättre ju mer boll jag har. Och ska kunna hjälpa mina medspelare att göra mål och förhoppningsvis göra lite poäng själv också. Ja, Oskar Alvers, ung kille men ändå veteran i KBK. Vad säger du inför säsongen? Det är första året för mig i division 1 med KBK, så det är ju självklart väldigt roligt. Det är bara förväntansfull och entusiastisk. Det ska bli kul. Sjätte säsongen för dig här nu då. Det har ju hänt mycket i klubben under tiden. Kan du berätta lite som du har känt det? Ja, första året jag var här
Då var jag 17. Då var det första året i division 2. Då hade de åkt ner. Det var väldigt, vi hade ett väldigt tufft år. Vi räddade oss kvar precis i tabellen. Vi vann de sista 6 matcherna av 7. Så det var väldigt tajt den säsongen. Sen året efter kom Paul. Hade vi första året väldigt bra med honom. Överraskade stort och kom tvåa. Tyvärr var det ingen kval då det året för andra platsen. Och därefter började väl satsningen då på att ja, vi skulle upp i ettan liksom. Blev lite seriefavoriter, och men det har varit jävligt tufft. Vi har haft förväntningarna på oss och så hela tiden, men inte riktigt klarat av det. Så 2 år på rad med Paul, sen misslyckades vi. Men sen förra året äntligen så gick det ju vägen då. Med god marginal också, får man säga. Mm, vad tänker du nu då? Division 1 norra här då, när det drar igång? Vad tänker jag? Det inte så mycket faktiskt. Vi ska bara köra. Vi är nykomlingar. Vi har inga förväntningar. Vi hade ju lite framgång nu i Svenska Cupen. Så utåt så kanske vi har lite förväntningar på oss. Men annars inom föreningen så vi ska bara köra. Köra på och se hur långt det räcker i år. Du har ju spelat några år i laget. Vad mycket bättre är laget i år då än vad det var förra året? Det är många spelare som är kvar. Men vi har fått in lite mer spets såklart. Det är lite mer spelare med spets vi har fått in självklart. Så har vi en ny tränare. Vi hade Lennart Kral innan. Var bra på många saker. Nu har Hans kommit in. Har lite andra ingredienser i spelet. Så det är det som är bättre tycker jag. Fotboll i Karlstad och du är ju från Skogal också. Det är extra roligt att nämna att det är killar som är från närområdet. Här är fotboll i Karlstad under din uppväxt här då? Ja, vad sa du? Hur menar du? Ja, din uppväxt. Du har ju växt upp här och följt alla fotbollslagarna och det har ju inte liksom lyckats riktigt tidigare. Nej, det har det inte gjort. Det är framförallt är det väl, det är så stor hård konkurrens mellan Karlstad United, KBK. Det hade väl varit bra med ett lag. Så det har väl inte riktigt funkat. FBK har ju varit uppe i division 2 nu också. Nordvärmland finns också. Så det är väl det är framförallt som inte gjort att Karlstad har ett lag i Superettan, men det är ju dit vi vill nå då. Det är det som är målet. Ja, vad tänker du? Hur lång tid kommer det att ta? Eller, ja, ni naturligtvis spelar ni för att vinna varenda match, men vad tippar du i serien? I serien i år? Det är skitsvårt. Det är så mycket marginaler i början. Det är mycket som ska stämma med skador i spelet. Men vi har definitivt spelarmaterial för att komma högt, ligga på övre halvan. Det är nog där jag sätter målsättningen, övre halvan. Härligt med premiär också i Karlstad här 6 april, Vasalund. Vad tänker du inför den matchen? Jag tänker att det ska bli skitkul att dra igång med serien. Det är en premiär, så just vilket lag vi möter, det spelar ingen roll alls. I en premiär ger alla lag 110% och det kommer Vasalund också göra. Så det är bara att vara redo. Paul Spritz, ny tränare Karlstad bollklubb. Berätta om dig själv lite. Ja, göteborgare, 55. Ja, har aldrig varit något annat än göteborgare, så kul att vara här. Spelare först i Örgryte? Ja, Örgryte, Häcken, Stenungsund var min spelarkarriär. Sen har jag tränat diverse klubbar, både på dam- och herrsidan. Varit i damallsvenskan några år med Jitex och varit i Superettan med Örgryte. Mm, du har ju varit här några månader nu. Vad säger du om den första tiden? Ja, mycket trevligt. Karlstad är en jättetrevlig stad. Vi har en bra trupp att jobba med i klubben här, så allt är bara positivt.
Det är ju alltid mycket omsättning i lagarna nu för tiden. Och hur långt har du kommit med processen? Ja, det är sant som du säger. Och nu för tiden så är det ju som så att gruppen ombildas inte bara en utan ofta två gånger per år också. Så det är en process som du säger och den pågår ju ständigt. Och vi hoppas ju att vi undan för undan blir bättre, såklart. Mm. Göteborgslagarna, de spelar ju i södra division 1 och nu är det norra. Vad vet de motståndet inför säsongen? Inte så mycket, utan vi får lära oss längs vägen och efterhand. Så tror jag nog vi ska ha bra scouting på våra motståndare också. Det är förhoppningen i alla fall. Mm. Spelsystem, spelstrategi? Ja, vi vill spela framåt och vi vill spela djupled och vi vill hota djupled. Vi vill försvara ömsom högt och ömsom lite lägre. Så vi hoppas få till vår mix där så att det blir bra helt enkelt. Mm. När du tittar på truppen då, vad tänker du? Bra och jämn trupp. Många som slåss om startplatser och det är positivt. Och vad långt är du med den här starthalvan? Det är ju premiär 6 april, Vasalund och här i Karlstad. Vad långt är du med truppen? Eller med starthalvan? Ja, jag är väl ganska långt med en startelva. Men sen hur en startelva ser ut i omgång 4 eller 11 eller 19. Det är ju inte helt ointressant heller. Så det gäller att vi är igång allihopa här och alla är på tårna och alla är redo när det blir dags. Mm, är det några spelare som du kan lyfta fram redan nu som du tror kommer bli viktiga för laget under säsongen? Våra målvakter kommer ju självklart att vara viktiga, som de alltid är. Lätt att glömma dem. Vi har hemvändare Stefan Sarkovic som kommer tillbaka från Gävle. Blir jätteviktig som sammanhållande kraft längst bak. Men flera, vi har Liridon Selmani och Victor Edvardsen som har öst in mål här på försäsong. Ytterligare någon får gärna kliva fram och sätta några baljer så blir det bra. Mm, vad tror du då när ni går in här? Kommer ni få föra många matcher eller kommer nu när ni har nya ettan? Eller vad tänker du där? Ja, men jag tror att det blir ganska blandad kompott. Jag tror att det finns lag som vill backa hem och försvara lågt. Men jag tror också att det finns lag som vill stå upp och störa sina motståndare tidigt. Så jag tror vi får vara beredda på lite både och. Som du säger, vi är nykomlingar och jag tror att det är viktigt att vi har en ödmjukhet som nykomlingar också. Vasalund i starten här då, lördagen den 6 april här. Vad vet du om dem? Inte så mycket. Vi åker upp på söndag och ser dem när de gör sitt genrep i Nyköping. Så då ska vi titta närmare på dem. Nycklar i ert eget lag när de är inför säsongen. Nyckelspelare var du lite grann inne på. Är det Sarkovic till exempel, men i övrigt då i spelet? Ja, men nycklar är väl att vi kan hålla en kontinuitet. Att vi kan träna på bra. Att vi ser till att vi är noga med att behandla våra spelare som har känningar för skador och annat. Så hålla över säsong, det är ju det som är viktigt. Därför kan jag tycka det här med startelva i premiären, det är inte så där himla dramatiskt egentligen, utan att vi håller kontinuitet och håller över tid, det är viktigt. Och en hygglig bredd i truppen. Ja, absolut. Och jag har en 17-18 som kan gå in och starta om det så. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Gräsdalens däckservice.